Då har vi barnvagnsmyggnät för vår öppning här på Sardinien. Vi täcker över hela öppningen. För här har det varit mygg. På Korsika var det inga mygg, vad vi märkte. Men här på Sardinien så skyddar detta jättebra. Hur går det med seglingen idag? Ja, det går ungefär som planerat. Vi seglar i 1,1 knop. Det är som planerat. Men dagens etapp är 4 distans. Ja. Så hade det inte varit för svallvågorna så hade ju seglet blivit lite halvfyllt i alla fall. Svallvågorna gör inte så. Men i denna hastigheten är vi framme om 4 timmar alltså? Ja, vi har ju kommit halvvägs. Nu är på 0,9 knop. Tappar vi snart störfart. Så här ser det ut på norra Sardinien. Här är betydligt mer båtar. Mycket mer charterverksamhet här i norra Sardinien än vad vi upplevde på Korsika. Vi är på väg in lite längre in i bukten vi är i. Vi ska tanka och tvätta. Och här är en hel del turism. Vi såg inte så mycket hus på Korsika från ankringarna. Mycket mer landskap och natur. Oj, nu ska vi göra lite båtyoga här. Nu ska jag mer berätta. Det är varmt. Det är dyra mariner här, men marina är inte aktuellt. Det är dyrt och det är varmt. Det fläktar ju mer ute i ankringarna. Marinan som är här ligger här framme. Jag tror den kostar 130 euro per natt. Och nej, tack. Har vi träning på manövrering den gula och segelbåten kör för fullt och motorbåten kör för fullt. Och här kommer vi. Kommer det guppa lite. Nej, det får bli en kopp kaffe. Ska du ha lite kaffe? Men vi har inga batterier. Vi kör på gasen. Okej. Du kör watermaker med idag. Jaså? Många timmar. Du har slarvat. Det gör inte så mycket vatten i timmen. Så nu måste vi köra 4-5 timmar idag. Nej shit. Men vi har det så lugnt och skönt. Men så är det. Jag sätter på vattnet också. On. Och så ser vi till så att kranen är rätt här inne. Det ska vara neråt. Yes. Och då har vi maskinen här under. Och strömrutan har vi där.
här efter en par minuter kollar vi vattnet. Om det luktar gott. Ja. Smakar gott. Ja. Då vrider vi om. Så det går ner i tankarna istället. Vi har 2 kranar, ja. Den här går direkt från tanken. Det gör i och för sig den också. Men vi har ett kolfilter på denna. Så det är denna vi använder när vi dricker och gör vatten och sånt där. Då blir det kaffe. Hot, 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 hot. Tack. Det är varmt. Ja, det blir bra. Det är jättebra älskling. Hur långt har vi kommit? Halvdistans. Det intrycket jag har fått av Sardinia är att det, eller i alla fall några, är party. Party och vad heter det, charter. Se hur det utvecklar sig resten. Vi har tillräckligt mycket vind för att ta oss framåt. Precis. Har vi för fart? Vi är P3. Då ska vi se vad vi får för grannar i natt. Här har vi Superyacht AHPO. 115 meter. Och lite mindre Mad Summer. Den är på 95 meter. Den ser pytteliten ut jämfört med den bjässen. Och den stora, den går på 3 miljarder kronor. Det är den dyraste båten vi har sett. Och den lilla har jag inte ens kollat upp. Men det är väl någon miljard där med. Här har vi Superyacht Apo. 300 miljoner dollar kostar den. Vi ser om vi kommer ännu närmare. Ja, det gör det. Det är den dyraste superyachten vi har sett hittills. Det är fräckt. Det blir våra grannar i natt. Och här har vi en annan granne. 2,5 miljarder kronor kostar den. 95 meter. Den heter Mad Summer. Där ute ligger många miljarder. Vad har vi här? 37 grader ute, 33 grader inne. Alf har börjat förbereda för kvällen. Ja, annars kommer vi inte sova en sekund i natt. Annars blir det varmt. Nu har vi windscoopen uppe. Men i natt ska vi stänga fönstret och sätta igång AC:n. Det är lite meck att sätta ihop det, men det är värt det. Ja, det är det. Mm. Och så kommer inte grannarna att gilla det för att vi kör ju med Honda-elverket där ute. Men så är det. Mm. Så, och så var det en spann och så var det Honda-elverket här. Vi ska se vad väderleken sa. Den sa tidigare att det skulle bli 36 grader och kännas som 47. Ja, klart. Ja. Vad har vi där? Golfo Aranci, Italien, idag 37 grader. Nu är klockan 19, det är om 40 minuter. Temperatur 33, känns som 43. Ja, och sen blir det ju svalare. 31 känns som 37. Och i natt, då är det 25, sen känns som 25. Men vi ska ha det svalare med AC:n. Sen kommer det att bli galet igen imorgon. 33 grader känns som 45.
Igår var det fantastiskt varmt. Vi var mest bara på båten och i vattnet. Och på natten satte vi igång AC:n med vår Honda elverk. Så det lät lite, jag vet inte om mycket grannarna störs. Jag ligger och är lite orolig för att vi stör dem för mycket. Men det blir svalt och skönt i sovrummet. Och nu plockar Alf upp ankaret. Det fläktar skönt nu. Vi ska ge oss en etapp på 14 distans. Golfo Aranci. Och sen ska vi in i Olbia och handla. Dags att handla mat. Det är en lite större stad. Och här är de stackarna som eventuellt har störts av vår Honda inne. Ja, de vinkar på oss glatt i alla fall, våra båtgrannar. Så de kanske inte blir så störda som jag befarar. Hur har du sovit då? Lite halvdåligt ändå. Ja? Riktigt bra. Det är inte riktigt bra. Golfo de Pevero är detta vi lämnar. Och här utanför är det fantastiskt många superyachts. Av någon anledning har de sitt tillhåll här. De riktigt stora som vi såg när vi kom in har lämnat och här är nya som har kommit. Korsika vinner i landskap och i vatten än så länge. Vi får se om det blir lika fint som i Korsika här. Tanken var att snedda här mellan de här två öarna i gattet. Men det visar sig att där ligger det fullt med båtar ankrade. Så vi tar andra sidan än. Då är det dags för tvätt igen och vi får hänga det här inne eftersom dels mörknar det men det blåser jättemycket. Torkar snabbt men man är lite rädd att det ska förlänga av. Och nu kommer det vindar från alla håll. Går det bra att läsa? Gör det. Jag lägger ut den 5-6 meter shit till också. Det kan komma en liten regndom. Det har inte regnat på månader. Men vi lägger ut lite mer kätting. Upp först. Och ner. Har vi lite mer kötting ute. Och så. Kanske ska vi ta in tvätten. 4 grejer kvar, resten är där nere. Oj, oj, oj. Det är kämpigt med tvättar. Säger att den här värmeböljan snart är slut. Kan vara detta. Där borta blixtrade.
här i mynningen till Olbia har vi en marine farm av något slag. En massa bojar. Vattnet är inte så roligt här. Det här ska vara en marine farm. Bojfält. Hur håller de ordning på detta? Det här var lite nykommet att vakna upp, ja, mitt i en stad. Är vi inte riktigt, men nästan. Det luktar stad. Klockan är 8:30. Så det är lite nykommet. Man ser folk gå på promenad. En annan morgon vaknar vi med bara strand. Så det är exotiskt båda delarna. Liv och rörelse. Det är kul. Vi fick inte ligga här längre, men det gjorde inte så mycket för vi skulle ändå sticka. Coast Guard kom ut här i Olbia ankringen och sa att vi fick vänligen go away. Så nu åker vi. Här är jättemycket lera. Så vi får ta det sakta. Vi har mycket kötting ute. Men vi är uppe! Ja! Hade varit bra med såna här hörlurar, pratlurar eller vad det heter. Det låter som vi skriker på varandra och det gör vi ju. Vi hör ju inte. Och när det är ankaret på fel håll och lerigt. Så vi försöker vända på det. Vi är vana vid vita sandbottnar. Det här leriga. Plusset med Olbia var ju att han var jättenära till en livsmedelsaffär. Så det var. Och så sätter vi fast det här. Vi tappar vårt ankare. Så sitter den där. Leaving Olbia. Bortkörd av Coast Guard. De är rätt mäktiga de här färgerna. Här var det fint vatten. Strax utanför Olbia har vi Tavola, Isla de Tavola.
Får vi plats? Det är den ständiga frågan. Vi kör in och kollar. Då är frågan, är detta vår nya neighborhood för natten? Hade varit trevligt om vi fick plats. Ja, det blir inte alltid som man tänkt sig. Det blir nog en god spaghetti med köttfärs. Men grädden backfired när jag skulle få ut den från sin förpackning. Trist. Bort på cykeln alltid. Naja. 1,5 distans från Sardiniens östkust ligger kungadömet Tavolara, känt för att vara Medelhavets bäst bevarade hemlighet och världens minsta kungadöme. Jag trodde vi kunde ta en stig längs bergskanten, men det var private property. Så där fick vi gå på andra hållet. Ön är 5 kilometer lång och 1 kilometer bred. Högsta toppen är 565 meter över havet. Ön består mest av berg men har också en vacker välbesökt liten strandremsa. Hur blev då denna ön ett kungadöme? Jo, det var en enkel fåraherde, Giuseppe Bartoloni, som bodde på ön med sina 2 fruar. Dessa var systrar och de bodde där med sina söner, hela familjen. Enligt legenden tog han sig till denna obebodda ö 1807 för att fly undan just anklagelserna om bigami. Familjen levde här och ägnade sig åt jordbruk och getuppfödning. Dessa getter de hade gyllene tänder på grund av kosten de åt bestående av lav och tång. Så när Sardiniens kung, Carlo Alberto, hörde talas om getterna med gyllene tänder bestämde han sig för att besöka ön. Det var vid detta besök 1836 som då Sardiniens kung, Carlo Alberto, gav fåraherde och bigamisten Giuseppe titeln kung av Tavolara efter att ha tillbringat en tid där och erkänt öns oberoende. Det finns en Royal Cemetery här på ön. Kunglig kyrkogård. Giuseppe hade ingenting emot att få denna titeln och efterträddes sedan av sin son och i sin tur av sin son och så vidare. Det var först 1934 som kungadömet blev en del av Italien då den dåvarande drottningen av Tavolara, Maria Angela, dog. Drottning Victoria av Storbritannien skickade år 1900 det brittiska flottfartyget HMS Vulcan till ön för att fotografera Tavolaras kungliga familj. Fotografiet hänger fortfarande i självaste Buckingham Palace med skylten världens minsta kungarike. Idag driver en av Giuseppes ättlingar en av tavernorna på ön och han kallar sig skämtsamt för kungen. Lämnar vi kungadömet Tavolara. Fick aldrig träffa kungen, regerande kung som då har tavernan här. Det var för mycket turister. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. As if all I have is you, and I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine. Tanken var att få in hela Sardinien i ett enda avsnitt, men så blev det inte. Jag har filmat mer. Det kommer i nästa avsnitt.
Hoppas vi ses då. Hej då! western shore, while the sun it slowly fades. Days are full